Jag har sånt jävla problem med micken, för Selma har tagit sönder den. Hej och välkomna till denna videon som kommer att bli en GK-haul. Så vi var på GK-haul idag och nu är det kväll och mitt smink ser skit ut för att jag har haft en hel dag. Så vi börjar med dessa innan Selma har tagit sönder dem totalt. Jag köpte tre såna här vass liknande grejer. Jag kommer inte säga några priser för, alltså jag har inte tittat på priser på någonting jag har tagit. Jag har bara sett saker och jag vill ha dem och så har jag tagit dem. Och jag vet inte vad de har kostat. Jag köpte denna växten. En sån här hög bara. Att vi har en stor kruka in i sovrummet som jag inte har fyllt på någon växt än. Och där behövde det stå någonting stort så jag passade på att köpa den. En kattleksak. En till sak till katterna. En sån här handske man kan kamma dem med. Jag köpte ett nytt mobilskal för att mitt är sönder. En blondering för att jag ska göra slingor på Sebbe. Sen köpte jag två sån här olika inlägg för att jag visste inte vilka jag skulle ha. Men jag har ganska nyligen bytt jobb. Och jag står upp i princip hela dagen när jag jobbar. Så jag... Och så har jag stålhättor och de är inte så jävla sköna. Så jag köpte såna här Gel Active Sport och sen så köpte jag Gel Active Work. Så får jag se vad som funkar eller om ens någon av dem funkar, vet jag inte än. Salt och grillkrydda. Vi tyckte de var snygga så det fick bli såna. Sånt här till att slå in presenter, band och etiketter. Jag köpte en sminksvamp. Det står Beauty Blender. Det där är ingen Beauty Blender. Nej, den är gjord i Helsingborg. Mm. Det kändes helt okej för där låg framme som man kunde känna på. Så jag ska testa och se om den är bra. Annars så tycker jag om Real Techniques sån här sminksvamp. Hundbajspåsar för att det använder vi till katterna när vi rensar deras låda. Jag har ganska nyligen köpt mig en almanacka-bok som man kan fylla i själv. Så jag ska börja med så här bullet journal. Och då har jag köpt lite pennor och annat till det som jag... kan behöva, så jag passade på att se vad de hade för olika pennor och annat skit på GK:s. Så jag hittade en del grejer, så jag har köpt ganska mycket till det. Så jag köpte de här, Pinter Pastel Pilot är nog märket. Jag har typ sett andra använda de här, så jag tänkte att den kan kanske vara bra. Vattenbaserat pigmentbläck. Sen så köpte jag, detta är faktiskt whiteboard. Pennor från Bic. Jag tror det är. Ja, whiteboard marker. Så jag köpte för att jag har en whiteboard tavla där som jag brukar köra, skriva upp saker jag behöver göra och sånt. Och så hade de i lite roliga färger än standardfärgerna. Så jag tog dem. Ett limstift för att jag ska ha en sida varje månad där jag kommer att klistra in bilder från månaden som har gått. En sån här kniv bara så att man kan skära ut lite små grejer och sånt. Köpte dessa Pinter metall. I silver och guld. Lettering pen. Så ser ut så här. Och jag köpte även sån här kalligrafi twin tip någonting pennor. De här var inte så jättedyra så jag tänkte att jag kan använda de här när jag övar på att skriva. För att jag har inte lärt mig skriva fint än. Men jag ska öva på det innan jag börjar skriva i min almanacka. En till leksak till kisarna. Alltså mitt hår ser så äckligt ut. En sån här borste som jag tänkte att jag kanske kan använda när jag fönar. Gör en blowout på mitt hår. Lite snarare till att slå in presenter och sånt. Det är alltid bra att ha ett litet lager på såna grejer så bör man liksom inte stressköpa någonting om man ska på något kalas eller någonting. Ett till snarare. Fler snarare. Ett vitt. Och ett rosa. Jag har köpt ett sånt här hårband, mikrofiber hårband. För mitt hår är alltid i vägen när jag ska ta bort mitt smink. Så jag tänkte att det är lika bra att köpa ett sådant. Jag har köpt den här Depend typ 7 day starter kit. För att jag tänkte göra en video när jag testar detta. För jag håller ju på, just nu mina naglar är jättefula. Men jag håller ju på med gelnaglar.
Så jag tänkte att så här emellan när jag inte orkar göra liksom ett fullt set så kan jag prova att ha dessa. Och om de håller liksom så här 7 dagar så är det helt okej. För vanliga nagellack håller inte länge på mig, de håller max några timmar, det kvittar vad jag gör, det är skit. Så jag tänkte jag ska prova de här i en video. Jag köpte ett nytt sånt här skal också till mobilen. Varsitt sånt här glas till mig och Sebbe. Jag köpte faktiskt en datormus för att jag känner att jag vill ha en till min dator. För alltså ibland när man ska redigera vissa bilder och så här så är det så jävla jobbigt. För jag har en MacBook och det är bara sån här touch laptop-mus. Så jag tänkte det kan vara skönt att ha en vanlig mus till. Det där var en present. Vi köpte lite presenter så de behöver vi inte visa. Vi köpte ett monopol så att vi har lite sällskapsspel här hemma. Metallsugrör. Skippo. Jag har köpt ett set med blyertspennor, skisspennor. Så det är lite olika hårdhetsgrader på dem. Innan jag gör någonting i mina almanackor så skissar jag först för annars blir det fan inte bra. En liten sax bara. Ett setting spray från Elf, makeup misten set. Tandkräm, det behöver man alltid. Colgate, Sensation White. En osthyvel så att man kan skära ost när den andra osthyveln är i diskmaskinen. Kortlek, alltid bra att ha. Ett litet sånt här skohorn som jag ska ha med mig på jobbet så att jag har det i mitt skåp så jag kan ta på mig mina jobbskor. 2 nagellack då till de här Depend 7 Days. Så att jag hade någon färg att ha på naglarna. Så det var 1 i färgen Spend It och i... Vad står det? Healing Penny eller något peony. P-O, jag vet inte. Men jag tyckte de färgerna var fina i alla fall. Vanliga magneter. 3 stycken olika presentpapper. Ett vitt med silvriga prickar på. Ett vitt med gröna blad. Och ett vitt med lite blommor på. Jag köpte 2 olika fotopapper. Så jag köpte 1 från Staples och 1 från Kodak. Jag vet liksom inte vad som är bra eller inte så jag tog 2 olika så vi får se vilka som ser okej ut. Jag köpte en sån här bok. Så är lite så man kan typ öva och skriva och grejer. Så se om jag kan lära mig. En till sån här matta. Vi har köpt en till kattlåda så vi behöver en till matta. För just nu har vi kattsand i hela vårt sovrum och det är inte jättemysigt. Jag köpte faktiskt ganska mycket kläder. Ja, jag hittade en del och jag behövde nya kläder så jag slog till. Så jag köpte ett vanligt sånt här vitt linne bara. Simpelt, basic. Det är lite svårt att visa kläderna. Men jag köpte en svart pälsjacka. Den här var fan dyr. Jag tittade inte på priset när jag tog den här, utan jag tittade på priset sen när vi var i bilen. Och den här kostade 649. Och jag vet inte, det kanske inte riktigt är ett pris jag vill ge för en jacka från GKs. Men den var snygg så skitsamma. Såna här, det är som mjukisbyxor men det ser ut som kontorsbyxor. Så bekvämt och skönt och snyggt. Så jag köpte ett par svarta. Jag zoomar ut där lite, nu får ni se det fula i min bakgrund. Men så ser ni kläderna bättre. Såna här byxor är det. Sen så köpte jag 3 par av de här byxorna. Jag tänkte det är lika bra att passa på om jag hittar någon som jag liksom tycker ser bra ut och som är sköna. Och det är såna här rutiga. Sen så köpte jag en sån här Adidas tröja på häravdelningen. I en väldigt stor storlek. Men jag tänker att det kan vara snyggt att typ knyta det lite. Och jag gillar stora kläder så. En vanlig kofta bara. Oj. Så här. Beige. Simpel. Allt är bra. Denna tyckte jag faktiskt var jättesnygg. En sån här blus. Brun prickig. Och så när man spänner åt den i midjan så blir den liksom V-ringad. Och så är det volanger runt om. Ett paket med strumpbyxor. För det behöver man ju alltid. Ännu ett linne. Ett svart. En vanlig svart tröja. Men så här, ni ser kragen är så här lite. Ja. Räfflad. Inte räfflad men.
jag vet inte hur jag ska beskriva det. Så, och den är så i armarna och längst ner på tröjan också. Så det är lite så här typ låg polo. En svart hoodtröja bara. Ett par svarta byxor. Så den har väl lite vida. Så att det typ såhär, oj vad ljus jag blir. Så att det ser ut typ som en kjol när man har på sig. Jag köpte två par trosor. Och matchande BH till det. Den här är jättejobbig. Du är du tjejma. Detta ska vara det sista, men det känns som jag har glömt någonting. Men det kanske ligger någon annanstans. Jag köpte handdukar. I sån här gul färg. Tycker det gul färg. Tycker det passar in i vårt badrum. Ville ha lite nya handdukar för jag är trött på dem vi har. Så här valde jag handdukar. Jag vet inte. Och sen då badlakan till. Vi köpte lite mer grejer. Men det är inga kul saker att säga. Typ lite så chips och skit. Allting blev typ 7000 någonting. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Så glöm inte att prenumerera på kanalen. Det betyder jättemycket. Hjälper mig jättemycket. Så hoppas jag att vi ses i nästa video jag lägger ut. Hejdå!